Arctic Monkeys med Snap Out of It. Jag är ledsen, men min skylt är sådär konstig idag igen. Så att det var svårt att se. Det är fullt förståeligt. Ingen skugga ska falla på dig. Och när jag säger skylt så menar jag min datorskärm. Jag har bara skylt, precis. Jag vet ingenting. Nej, lajva till. Konstigt. Nej. I alla fall. Inte pilla på det nu. Har du någonting på gång där? Ja, det är någon, alltså vi har ju bett folk att höra av sig. Vad gör ni så här tidigt på morgonen? Ja, okay, för bövelen. Där någon skriver: apropå smarta tankar, så måste jag dela med mig om något osmart istället. Är på väg och ska pimpla. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Och efter att ha kört fyra mil så kommer jag på att borren är kvar hemma. Nej, det är inte smart. What the fuck, fyra mil från Gävle. Ja, men det är superjobbigt alltså. Men fyra mil kanske inte är lika långt där uppe i Gävle. Skoja. För att det bara är raksträckor. Gud, trist att åka hem. Ja, den gör, alltså. Gör hen det då? Jag antar det. Eller kommer hen göra jag, eller skiter man i det? Jag blir nyfiken på hur personen resonerar faktiskt. Jag tror, om jag får spekulera fritt åt hen, att man åker tillbaks. Så att det blir och en hämtar. Story. Ja, man åker tillbaka och hämtar, för då har man en sån här story, du vet. Ja, men vad gjorde du lördag? Vad är pimla? Så glömde jag bort vad. Nej, jag tror hen kommer göra. Bara hitta sin inre MacGyver och göra en egen bar och bara... Wow, jag gillar den tanken. Då är det verkligen en MacGyver. Då är jag så jädra imponerad i så fall. Ta lite barr och sen 20 minuter senare. Kan du inte bara höra av det och berätta? Vi är faktiskt nyfikna på hur det blev med borren sen. För jag tänker att det har att göra med hur mycket man vill pimpla. Om man är så här, har lovat att följa med någon, men man inte så, då tror jag man bara åker hem och skiter i det. Man har lovat att dräpa fisken. Men om man har drömt om det sen i augusti, ja då hämtar man ju den där jädra borren. Ja. Antar jag. Ja, men jag skulle nog luta mot att, men då kommer jag hem och så nu åker jag inte. Nej, precis. Så bara, soffan. Mm. Ja, ja. Fast en person som ändå går upp så pass tidigt för att... pimpla. Den är inte person som bara soffan. Nej, du har rätt. Det finns en poäng. Men du kan väl höra av det. Det är väl inte för mycket begärt. Nej, men precis. Så apropå att vi pimpla, vill ju ha kommunikation. Är det något som du har gjort, Martina? Det känns väldigt gördaligt. Helt solklart så. Ja. Men vad gör man? Hur går processen till? Jag känner till det i teorin. Men... Processen går till så här. I alla fall i Gördalen när jag var liten så gick det till så här. Det var lördag. Det var vinter. Klockan var på morgonen. Klockan var tidigt på morgonen. Man packar matsäck. Man, mamma och pappa. Man sätter sig på skoten. Mamma och pappa kör. Mamma och pappa sitter på skoten. Att ni har skoter? Ja, alla hade det. Jag och min brorsa sitter i den här kälken bak. Åker upp på fjället, åker upp till en tjärn. Vi åkte alltid till Slättåskärn. Och där, först gör man i ordning liksom eldplats och gräver ut en soffa i snön så man kan sitta och grilla korv. Sen så går man ut på isen och då borrar man upp hålet. Yep. Och sen sätter man sig på en sån här stol som man fäller ut typ från sin ryggsäck, vet ni, en sån här som man drar ut så. Så att man så där och så fäller man ut sitt pimpelspö ner i hålet. Sen sitter man där i evigheter. Jag sitter med till söndagen. Typ. Som barn tröttnar man ganska snabbt och börjar så här åka pulka upp i backen istället. Men om man orkar härda ut så kan det hända att det plötsligt börjar så här dra. Och så bara skyndar man sig och vevar upp och då ser man i det där lilla lilla hålet att det kommer upp en fisk och då bara kul. Och vad gör man med fisken? Så ber man pappa, nej, om den är tillräckligt stor så ber man pappa slå ihjäl den eller vad man gör. Kill it dead. Ja. Och så tar man hem den och så steker mormor de fiskarna. Vad var det för typ av fiskar? Röding. Ja, men det är ju gott. Jag älskar att jag kommer på saker så jag kan svara på allt här. Jag älskar också att jag såg röding bara, wow, det där hände. Men tänk vilka olika barndomar vi har haft, Martina. Ja, har vi det? Varje lördag, gå upp tidigt, åka till någon sketen jävla hall i Skåne för att spela ett parti handbollsmatch. Ja, det är något helt annat. Vad fan? Det är något helt annat. År varje lördag. Ja. Nej. Ni tror det där är ju något annat. Varje lördag, vakna, kanske 06:30, sätt sig framför TV:n. Nej. Sätt sig framför TV:n, kolla på barnprogram fram tills brorsan vaknar. Då är allt det roliga slut. Och då börjar brännmärkningarna. Va? Ja, precis. Det gick ju på Lund, vad heter det? Lundals, Lundsberg. Lundsberg. Ja, det var föregångaren till Lundsberg. Min brorsa blev sen rektor. Precis. Men vadå? Då började han liksom slå dig. Nej, men han brukar alltid kolla på typ så här fransk. Märker att jag blir väldigt irriterad på en gång. Märks. Han kommer upp på morgonen, säger han så här, kanske finns lite grann på hans huvud, whatever. Sen sätter han sig i soffan. Om det är inte barnprogram som när vi var yngre, då kollar vi tillsammans Mask och Transformers och allt sånt. Men
om det var så här typ fan vet jag Björnes som är supertråkigt. Han bara, då kunde man bara nej nu ska jag kolla på franska kanalen. Så satt han och kollade på franska. Okej, vänta, ni hade alltså en fransk kanal hemma. Jag minns den franska kanalen. Vad hette den franska kanalen? LTV. Nej. Nej men vad? Oh, gud, jag minns att det fanns en fransk kanal i TV-utbudet. Kabelutbudet. Ja, men jo, jag minns det. I kabelutbudet fanns det en fransk, en tysk och Al Jazeera. Ja, den franska kommer jag ihåg, för sen försvann den. Och då var man så här, gud jag tittade aldrig på den, men jag saknade den. Ja, men nej, vi hade ju bara dansk. Och det var ju, det var ju liksom det värsta som kunde hända. Att när man satte på kanalen och det inte fanns någonting, då fick man kolla på Kylling och Björne. Vad är det? Ja, men då hade man ändå, för vi hade ju norsk tv där jag bodde. Det är ju bättre. Och då var det ändå så här, fattar man ju inte. Ni tror att vi kan det bara för att vi är från Skåne. Nej, man fattar norska. Och det var ändå så där, nu finns det inget på svensk tv, men då kunde det finnas lite barn-tv på den norska kanalen. Men sådana där Kylling och Peppe och Björne eller vad det var, det var inte kul. Nej. Det är ju typ alltså, Roliga timmen, 3F. Någon som har klippt ihop en mask och så stoppat i någon barn i den. Men jag kommer ihåg för några år sedan så hade danskarna, de hade något sån här, de hade ett barnprogram som hette typ Weed eller någonting. Som handlade om, det var typ Weed. MASH. Nej men det var så här, folk som rökte på och grejer, det var jättekonstigt. Va? Ett barnprogram? Nej. Ja, men jag kommer ihåg att vi pratade om det i morgonpasset att säga haha vad roliga. Ja, för jag hade ringer en klocka någonstans, men jag kommer inte riktigt ihåg. Som alltså, de spelade in alltihopa och sen kom första avsnittet bara på tv och då nedlagt på nej, igår. Vänta, vi har gått för långt. Men alltså, och det var för helvete, men vad är det här? Fan med Some Nights i morgonpasset i P3. 7 minuter innan klockan slår 9. Om ni nu lyssnar och tänker, tänk om man hade bild till det här programmet. Mm. Ja, men herregud. Gå in på SVT Play då och kolla. Där finns det. Se allt som händer bakom kulisserna. Men får jag bara säga en sak? Mm. Ja. Tänk om man hade bild till Shuffle Pack, det där gamla spelet. Det finns andra spel också. Det har jag. För jag fick det precis MMS till mig från min kompis Filip. Kan jag få se? Jag kommer skicka det till Kristoffer som lägger ut det på internet. Internet? Ja, men du ska få se det. Och det. Kolla här. Jag var ju såklart alltid hon. Få se. Kolla. Vilken rolig bild. Och är det Shuffle Pack? Mm. Oh, fy fan. Eller var jag vårt svin? Ja, det får vi aldrig veta. Vi får... man kan resonera kring det när man ser bilden på exempelvis vår hemsida då. Men där är ju döden också. Ay, gud vad läskigt. Orkar inte med det. Herregud. Herregud. Sverigesradio.se/P3 är adressen till vår hemsida. 72250 är numret, sms-numret som ni använder flitigt den här morgonen. Läs upp någonting mer då. Vi är mycket, men han borr-personen, för i helskotta. Hörde av sig. Har du den framme? Där. Jag åkte hem och hämtade den såklart. Jag är ensam. Jag frågade en Mac som hade öppet om de hade en borr att sälja. Men det hade de inte, så det blev hem och hämtade den. Monstret från Gävle. Monstret från Gävle var väldigt, väldigt sugen på att pimpla helt enkelt. Men, man åker tillbaka. Alltså, jag tänker att man åker tillbaka bara för att kunna ha en sån här story av att berätta. Åh, så var jag tvungen att åka tillbaka. Så folk var så överdrygt. Nej, men jag tror nog att henne är så sugen på att... Så sugen, det tänker jag också. Pimpla ut den och inte gå på handbollsmatch. Man har tänkt på det hela veckan, men bara på lördag ska jag åka ut och sätta mig på isen. Men du kan väl hålla i kontakt med oss, Monster från Gävle, så vi får veta hur det gick med pimplandet. Kanske till imorgon. Nej, men eventuellt så här, också skickat MMS. MMS-a en bild på hålet som du har borrat upp med borren. MMS-a. Då kommer jag börja gråta. Okej, jag vill också se om det kommer upp. Jag vill se sist. Okej, men gör det då. Men du kan ju MMS-a bilder på matsäck och om du har en sån där liten stol som man... vecklar upp som jag hade när jag var liten. Ska vi kanske gå över till att pimpla efter klockan 10? Jag tänker att vi kan låta det hänga. Jag är lite rädd att det är så snävt. Det är ju väldigt få som kan vara med kanske på jag den. Undrar om det är så snävt. Nej, det kanske inte är. Det vet vi inte förrän vi har testat. Vi kan känna på det lite till klockan 10 och hålla det öppet till... Jag tycker inte att det är mer än rätt för alla pimplare där ute. De behöver också representeras i det här programmet. Vi har snackat med grävskopare. Vi har pratat med... Jag tänker kanske lite så här nu när jag tänker samtidigt som du pratar. Jag hörde inte vad du sa. och faktiskt också avbryta. Jag tänkte jättemycket här inne. Och då tänkte jag kanske mer det här. Jag åkte tillbaka för att hämta den,
Boom! Där har alltså vi att man har åkt 4 mil för att hämta något. Vad var det och varför? Den storyn kanske. Men jag vet inte. Det var bara som det. Nej, men vet du vad, Martina? Det finns inget fel i det. Det var jättebra. Man måste ju våga. Man kan inte få mer än ett nej, som min mamma säger. Nej, precis. Och det föll ändå i ganska god jord. Jag säger en ond jord. Jag säger också jag. Efter klockan 10. Men då precis efter klockan 10. För nu strax efter klockan 9 ska vi prata. B6 till H5. Jag älskar den där. Står du i drag? Nej, det var alla schackskämt. Upplagt för. Vi behöver tyvärr inte ta in vår gäst för att vi har gjort det. Vi klarar det själva. Killed it! Ekot klockan 9. Olika rebellgrupper i Syrien har drabbat samman med varandra i våldsamma strider i och runt Aleppo. Al-Qaida-gruppen Islamiska staten Irak och Syrien, ISIS, skickar förstärkningar dit efter att flera rebellgrupper vänt sig mot dem och allt fler invånare tröttnat på ISIS och genomfört stora demonstrationer. Flera hundra människor på gatorna i Aleppo-stadsdelen Salahedin. Demonstrationen påminner om protesterna för snart 3 år sedan, den gången mot president Assad. Nu riktas missnöjet också mot Al-Qaida-gruppen ISIS. Länge har irritationsglöden mellan ISIS och nästan alla andra rebellgrupper pyrt. Igår flammade den upp i regelrätta strider. Det rapporteras om flera dödsoffer och många ISIS-medlemmar ska ha gripits. Det som tände gnistan tycks ha varit ett mord för mycket. Häromdagen dödades en respekterad läkare efter svår tortyr. Mordet blev droppen efter en rad kidnappningar, tortyr, mord och utomrättsliga avrättningar. Sent igår kväll omringades flera av ISIS baser nära den turkiska gränsen och de rebellgrupper som håller gränsen har skickat förstärkningar. Det har också ISIS, som enligt uppgifter till Ekot, beordrat flera hundra man att ta sig till Aleppo-provinsen från staden Raqqa, som står helt under ISIS kontroll. Johan Mattias Sommarström. Socialdemokraternas sjukvårdspolitiska grupp föreslår vad de kallar ett patientkontrakt. Det ska upprättas mellan patient och läkare och är tänkt att omfatta hela vårdkedjan med remisser och behandlingar. Socialdemokraternas sjukvårdspolitiska talesperson Lena Hallengren säger att hon ser ett behov av fungerande vårdkedjor och att dagens vårdgaranti inte räcker. Phil Everly i den amerikanska duon The Everly Brothers har avlidit. De hade stora hits på 1950- och 60-talen. Phil Everly blev 74 år. I det vinteroväder som har drabbat nordöstra USA har minst 11 människor omkommit. Kyla, kraftigt snöfall och hårda vindar stängde flygplatser, vägar och skolor. Så en uppdaterad väderprognos från SMHI. Götaland, ett regnområde drar bort åt nordost och följs i de södra delarna av uppsprickande molntäcke. Längs västkusten kan det bli en del regnskurar. Svealand, mest mulet, ett regnområde passerar åt nordost. I delar av Värmlands län risk för höga flöden. Norrland, mulet, disigt och tidvis lätt nederbörd, mest som regn. Från omkring 5 plusgrader i landets södra del till ett par minusgrader längst norrut. Ekot, Egon Malmgren. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar musik. Morgonpasset i P3. Älskar musik.